Varmt välkomna till Studio ÖSK. Idag kommer vi prata om vår akademi tillsammans med akademichef Rickard Torstensson och utvecklingschef Björn Kjellvin. Hur är läget med er? Jo, det är bra. Det är bra. Sommarvärme, inget att klaga på. Mm. Är det hektiska tider nu eller när det är innan sommaren och vi går på ett uppehåll snart för akademin? Mm, ja, det är väl både och. Alltså, det är hektiskt hela tiden. Men man märker framförallt på spelarna att det är snart ledighet, att de ser fram emot några dagar ledigt. Mm. Så det tycker jag man märker när skolan slutar, att det blir lite stämpla ut känsla. Då kommer ledighet lägligt. Mm. Jag tänker att vi måste starta och prata lite om era roller här. Vad är det som skiljer en akademichef mot en utvecklingschef? För vissa upplever nog att det är lite samma jobb. Ja, men först och främst har vi ju väldigt nära samarbete, Björn och jag. Där jag är akademichef som ansvarar för kortsiktiga och långsiktiga strategier i akademin tillsammans med styrelsen och ja, Axel som det har varit. Sen sportlig ansvarig, hur resultat och lite utifrån frågor som kan vara gällande sportliga saker och spelutveckling i akademin. Det är väl de tre stora sakerna. Där Björn är utvecklingschef kontra tränarens coach eller coacha tränarna. Så det är två olika saker. Om man ska generalisera kraftigt så har jag hand om spelarna och Björn har han mer fokus på vad tränarna gör och följer upp träningar och sånt på och av plan. Det är en del i den nya certifieringen kan man säga, att man går lite mer mot europeiska toppklubbar och hur de är uppbyggda i sin akademi. Och då har vi skapat flera roller, så att det ena är ju akademichef som är heltidsanställd nu. Och sen ska det finnas en utvecklingschef eller en tränarcoach kan man kalla det för, som jobbar mot tränarna. Det ska också finnas en övergångstränare som är riktad mot A-laget och de yngsta spelarna i A-laget och de kanske främsta spelarna i P19 som går däremellan. Och sen så har vi ju Honken då, som jobbar mer som administratör i akademin. Då. Så utökad ledning för akademin kan man säga. Vilket är positivt för vår del och är ju saker som vi har eftersträvat tidigare också. Mm. Utifrån de här rollerna då, hur ser samarbetet ut mellan er? Hur jobbar ni en vanlig dag? Man kan väl säga så här att Rickard är ju heltidsanställd och jag jobbar ju även på idrottsgymnasiet Virginska, där jag jobbar med vissa av era spelare i olika åldrar på morgontid och på morgonträningar. Där har vi lite connection och samtalar varje dag om dem. Rickard finns ju på plats hela tiden och jobbar med de frågorna som han beskrev lite grann. Och min tid blir ju deltid då. Men det ser väl ut så för mig att jag är ofta på träningar och har samtal med tränare innan träning, efter träning, under träning och försöker få ut hur vi ska få fram budskap utifrån spelarutbildningen och saker som vi vill göra i spelet också. Som Rickard och tränarna har ännu tätare dialog, eller oftare dialog kan man väl säga. Mm. Så att Björn, jag bestämmer tillsammans med A-lagtränaren lite hur vi vill spela i akademin. Att följa upp det med principer och röda trådar. Sen ser jag till att Björn informerar såklart. Vi pratar väldigt mycket fotboll. Vi ses en till två gånger i veckan här på kontoret och pratar hur veckan har varit och vad jag har sett i träning och sånt. Så är det viktigt att Björn förstår hur jag vill att vi ska uppträda på plan i akademin så att han kan följa upp tränarna. Mm. Så på min dag så är det att jag börjar här runt 7:15 varje dag. Ibland är jag med på A-lagets möten och sånt. Både tränarmöten och med spelarna. Sen rullar det på. Jag ser alla matcher som jag är tillgängliga med PA16, PA17, PA19, där jag taggar och går igenom med tränarna. Vad som är bra, vad mindre bra. Sen sitter jag med spelare. Så att varje måndag har jag möte med huvudtränarna i PA16, PA17. Där vi går igenom veckan. Hur den har varit, matcherna. Där jag får ge feedback på hur jag tycker de uppträder som lag. Bra och dåligt. Och spelarna som är intressanta. Hur ska vi lyfta dem i rotation? Vad behöver vi göra kortsiktigt med dem?
Och där kommer Björn in, och där vi går igenom veckan, det här ska vi jobba med. Vi jobbar i 3 veckors cykler, för varje tisdag och onsdag så jobbar vi med, på första veckan med olika skeden i träning, så jobbar vi med andra skeden vecka 2 och vecka 3, så Björn har full koll där. Så då går ju egentligen, det Björn gör är att när han är på plan så skiter han i vad spelarna gör, utan han fokuserar bara på tränarna. Sen ger han någon feedback, fick vi ut det budskapet vi ville och inte. Så Björns roll har ingenting med spelarna i sig att göra, utan det är mitt ansvar. Vart man kan spela och så, hur vi roterar, vilka kan träna med A-laget. Så det tycker jag är en viktig gräns mellan oss, vad vi vet. Så att han inte lägger sig i vilken spel som ska upp och rotera, utan det gör jag. Sen har vi en dialog om spelare såklart. Så att, och vi har jobbat nu i 10 år, blir det väl, nära varandra. Så det känns som att vi har, arbetsgången är redan igång fast vi har nya tjänster. Mm. Sen i min roll så är det mycket med agenter och sånt att lösa det. Sen har jag en träff med Nordin som är spelutvecklare, framförallt på PA16, PA17. Vi ses varje torsdag där jag kan få information vad han har sett, för han har lite andra ögon än vad jag och Björn som elitspelare. Så att vi har några träffar varje vecka som är bestämda. Sen får man inte glömma bort, jag är också huvudtränare för jag är 19, så att jag måste planera träningar och ha den verksamheten. Så att man kan säga att jag jobbar 60-70% som akademichef och resten som huvudtränare på PA19, där jag inte är med på alla pass, nästan alla, men jag har ju tränare under mig som får ta ett större ansvar. Mm. Erik Forselius och Felix Möller och Göran Kring framförallt. Hur funkar det att kombinera den där rollen? Nej, men jag tycker, jag vet att Axel har sagt det tidigt när han var både manager, att man måste bli skicklig att prioritera, för att ibland känner jag att jag måste fokusera på träning, men då vet jag att jag har möten med olika skolor där vi letar samarbete eller samarbete med klubbar. Så jag försöker få 2 heldagar där jag jobbar som akademichef. Sen 3 dagar där jag har träning, fokus. Sen blir det mer halvdagar de dagar jag har träning. Men framförallt att få 2 dagar med att vara akademichef där jag kan bränna av saker med möten och sånt. Mm. Ja, inför årets säsong så har det kommit in en hel del nya ledare, precis som du nämnde här också, bland annat Nordin. Vad säger ni om den organisationen som vi har idag? Det är ju tillägg förresten, det här med Nordin, utifrån att vi har utökat antalet tjänster och roller, att han har kommit in som spelutvecklare med den erfarenheten som han har som ganska nyligen spelare på högsta nivå, och den utveckling som han har gjort från att han var ung spelare. Vad var frågan? Ja, hur ni ser på organisationen? Nej, men alltså organisationen i stort ser vi som att den är bra. Vi har ju egentligen 2 tränare per grupp. Vi har målvaktstränare. Vi skulle kanske tycka att vi skulle kunna utöka fystränarbiten och kanske ha någon som är starkare kopplad till akademin. Däremot så tänker vi väl att det som krävs egentligen är ju att vi skulle behöva ha lite mer tid för tränarna. Mm. Flera av dem jobbar ju, eller de flesta egentligen jobbar ju på andra ställen och kommer hit och gör ett bra jobb och är kunniga på det de gör. Men att de kanske skulle behöva ha lite mer tid, det är väl det i organisationen. Att de skulle kunna planera tillsammans lite längre stunder och oftare, och att de samtidigt kan utvärdera och exempelvis ha individuella samtal med spelare under längre stunder och flera gånger. Så det är väl den biten som vi känner att den kan utvecklas ordentligt. Mm. Och där har vi gjort val där vi kopplar bort. Förut hade vi en fystränare per lag. Där har vi kopplat bort, så att vi har en som är rehabansvarig för våra skadade spelare. För jag upplever att det är väldigt lätt att missa dem som huvudtränare. Plus att de yngsta, alltså i PA16, ska gå själv till gymmet och göra ett rehabprogram, som jag vet inte alltid är så enkelt. Så att då har vi gjort rehabgrupper, och så oavsett vilken grupp eller trupp du är med i, så ses de 3 gånger i veckan och går tillsammans. Mm. Sen har vi inte, vi har ju kopplat med Amir Razak till akademin som ansvarig för fysupplägg och sånt. Så vi har fortfarande kvar fysen, men inte i samma utsträckning. Och då har vi prioriterat
den pengapåse man har till att lägga mer på plan på tränare. Bland annat Nordin och målvaktstränare och sånt. Mm. Men om man jämför organisationen nu med några år tillbaka så måste det ändå ha hänt en hel del, va? Ja, man kan ju säga att när vi började 2013 så var vi ju... Jag hade hand om P19 och Rickard om P17 och så hade vi någon hjälp reda per lag. Och that's it. Vi hade ju hand om egentligen allt som rörde lagen då. Så skulle man titta på den resan som organisationen har gjort, så är det ju stor skillnad såklart. Och vi glömde ju också två nya roller. Där Erik Forseli som är P19-tränare men är även analysansvarig. Där han analyserar matcherna. Så jag får ett lättare att gå igenom dem. Plus Felix Möller som också är med runt P19 som är scoutingansvarig i akademin. Där vi, framförallt jag, skickar han på uppdrag. Ibland hoppar han över vissa matcher i akademin för att åka och kolla spelare. Så att där har vi också ett scouting-analysprogram, om man säger, där vi skriver upp spelare. Så att vi följer dem, jag skulle säga, från 13-14 år så har vi ganska bra koll nu jämfört med tidigare. Så vi kan se resan, så inte vi alltid tar de som ligger längst fram när de ska till vårt P6. För man kan ha en dålig höst om man är 15 år, men ändå vara intressant. Så att sen har vi fler än Felix som inte... alla vet om, utan vi har ganska bra nätverk på unga spelare. Framförallt mellan Sverige så har vi jättebra koll för att följa upp. Det är också en kraftig utveckling mot tidigare år. Och det är ju också Björn en del roll där vi åker på läger och sånt. Så jag är ju på varje landslagsläger, jag är väg och tittar på Bosön, nu ska jag ner till Halmstad och titta. Mm. Att klubben lägger resurser på det med att plocka in spelare, eller att vi har koll. Finns det någon målsättning att främst titta lokalt, eller jobbar vi... Vill vi rekrytera utifrån också? Ja, men lokalt kan vi säga att vi vill ha de bästa spelarna hos oss när de är 16. Oavsett om du spelar kanske Lundfåra, Sturehov. Sen vet vi att det inte kommer vara så. Men det är ju vår målsättning. Att de bästa ska vara hos oss. För vi tycker att vi har den bästa verksamheten. Sen är det inte alla som håller med om det. Men det är absolut. Sen plockar vi in utifrån. Men det är också en större process där vi måste lösa lägenheter. Vi måste lösa skola och sådana. Och där kan vi säga att vi har varit ganska svaga. Men där lägger vi ett krafttag nu framöver. Att hur ska vi bli bättre att kunna ta in utifrån? Det är en punkt vi har med styrelsen som vi håller på att kolla på. Och det handlar väl främst om ekonomiska muskler till att hjälpa de här spelarna som möjligen flyttar hit då. Sen rör det sig om ett fåtal eftersom vi ska försöka jobba med en helhetsbild när det gäller skola, boende, klubb och så vidare. Så att man kan ju säga att Felix jobbar ju med väldigt mycket mer lokala spelare. Och jag kanske jobbar lite mer tillsammans med Rickard med spelare som är på längre avstånd och liksom titta på deras helhetsbild om det går att lösa någonting så. Men det är klart att skulle vi få välja så skulle vi ju ha spelare från ÖSK Ungdom i så stor utsträckning som möjligt som kommer upp i vår verksamhet och kanske krydda med lokala spelare. Och där kan man också göra tillägg med ÖSK Ungdom, så träffar jag den som är verksamhetsansvarig på fotboll där varannan vecka och pratar om deras verksamhet och våran verksamhet och så. Så att det är också en sak som vi har tagit större ansvar för. Hur vi vill att den verksamheten ska bedrivas också tillsammans med deras riktlinjer. Så att det finns ett stort jobb där med. I inledningen här av den här säsongen, under den här våren, hur skulle ni säga att det har gått för våra lag? Hur är känslan? Men om vi pratar sportsligt så tycker jag att, om vi ska generalisera lite i ligacupen, så tycker jag att PA16 och PA17 tyckte jag var ganska svaga spelmässigt och ganska mycket individuellt med. Jag tycker inte de fick fart på sakerna, både från tränarna och spelarna. Där jag tycker att de borde kunna gjort bättre resultat. Sen när väl serien kommer så tycker jag att, eller år 16 tycker jag varit, de pendlat lite för mycket i prestation utifrån vilka de möter så. PA17 fick en jävla tuff start med 3 raka torsk. Sen har ju Rafa, Isak och Pontus Björkum gjort ett fantastiskt jobb där med gruppen. Där sista 10 matcherna har vi en förlust. Och det är ju jättebra, men framförallt hur spelarna har höjt sig där, hur mycket hårdare de jobbar, alltså. Så att PA17, kan man säga vilka serier vi spelar, så är det P17 Allsvenskan Södra som jag har varit tränare där, jag har varit P19
absolut den tuffaste vi har. Där vi möter bara, mer eller mindre bara SEF-klubbar med Malmö, Elfsborg, Helsingborg, Halmstad. Där ligger vi femma nu. Mm. Det är ett gott betyg. Det är ett jättebra betyg. Mm. Där vi har också gjort medvetet mindre trupper. Så de oftast har de 10-11 spelare, som fyller vi på med P16-spelare. Mm. Och det är väl också något vi har bestämt, att vi ska ha mindre trupper. Vi åker ofta bara med 13 utspelare, så att det blir mycket speltid. Och de som hamnar utanför istället för att åka och sitta på bänk eller buss, så kan de köra ett styrkeprogram hemma. Mm. Men och P19 tycker jag vi har rullat på ganska bra där. Ganska bra. Jo, men, ja, men sen får man värdera också serier. Alltså P17 spelar allsvenskan den. Mm. Sen är det också att vi har gjort en föryngring i trupperna. Som i P19 så spelar vi oftast med 4-5 17-åringar från start. Väldigt få 19-åringar. Men där man kan säga också ge spelarna där att de kör som in i helvete. Alltså oavsett vilka vi möter så är de inte nöjda. Så att det är bra, jättebra karaktär där. Där fast det är lite lättare motstånd. Men ändå, man måste göra jobbet. Där har man ju sett en hel del ganska sjuka resultat. 10-0 och sådär ibland. Ja, men de bäst, det här låter ju också helt sjukt, men de bästa lagen har vi gjort mycket mål på. De sämsta lagen som jag ser i serien har vi gjort mindre på. Det har ju med att hur de ställer upp mot oss. Alltså de sämre lagen ställer 10 på egen planhalva. Då är det svårt att göra mål. Men de som vi har gjort 8, 9, 10 på, de försöker spela fotboll där vi är tillräckligt skickliga att vinna boll på rätt ställen och straffa dem. Så att, ja, det är sjuka resultat, men så dåliga är inte lagen. Utan jag tycker mer att vi har varit bra i vissa matcher. Mm. Även om man ibland är besviken. Men där trillade vi ju ur P19 Allsvenskan förra året. Ja, vi trillade ju inte ur, utan de gjorde ju om konceptet då, där de har haft en norra och en södra allsvenskan. Sen gjorde de om tills i år då, tills det skulle bli en rikstäckande en allsvenska bara. Mm. Och då var det ju de 7 bästa i södra och de 7 bästa i norra som gick vidare och fick spela den här allsvenskan i år. Jag vet inte, kom vi åtta? Vi kom åtta, torskat med 3 poäng tror jag. Ja. Att komma med där. Så att det var väl lite på gnällen där som vi tycker att vi kanske borde klarat dem. Men vi hoppas ju att det ska ordna upp sig nu. Mm. För min följdfråga där är, hur ser det ut för att ta sig upp igen? Hur många lag har man då? Ettan i norra och ettan i södra går upp. Plus att det är kvalmatch mellan tvåan. Så det är 3 lag som går upp. Och det är ju ambitionen. Nu är det klart som fan vi var besvikna att vi åkte ur. Alltså det kan vi inte sticka under stolen med. Det var ett mål vi hade att spela i svenskan. Men utifrån det har vi gjort en föryngring som jag tror att vi gjorde på ett bra sätt. Att vi fick in yngre spelare om vi går upp. Att göra spela med yngre i P19. Så det, nu i efterhand tror jag om vi går upp i år så vart det bra till slut. Men det är absolut också en målsättning att vi ska upp i år. Så kan man väl säga generellt sett att vi har ju gjort väldigt bra resultat med våra lag med tanke på det urval på spelare vi har egentligen. Så resultatmässigt får man ju säga att vi gör det relativt bra år från år. Och som var det 2 år sedan nu som vi kom tvåa när det vart pandemistopp. Tvåa i P19 av svenskan. Med i stort sett bara spelare från området runt Sörby och Almby. Så skulle man jämföra urvalet med hur de stora klubbarna har det, så ligger vi nog väldigt bra till resultatmässigt om man tittar på lagen. Sen är ju lagen en sak, det viktigaste är ju egentligen att vi får fram så många bra individer som möjligt. Och då kanske inte bara till elitfotbollen, utan att man kanske kan spela seniorfotboll på rätt hög nivå för att sen kanske ta klivet lite senare in i elitfotbollen då. Mm. Så jag tror det är viktigt att som Björn säger, att bara för att vi har bra resultat innebär inte att vi får bra fotbollsspelare. När jag hade 97-kullen så gick vi till semi i SM och i Liga-kuppen. Det var väl bara Jonathan Lundberg som tog sig till allsvenskan där. Ingen mer. För att det finns inte något likhetstecken att man gör bra resultat och får fram bra spelare. Utan det vill jag poängtera, men det är många som tror det, framförallt föräldrar, att nu vinner de mycket matcher, nu kommer de bli elitspelare allihopa. Det finns absolut ingen likhetstecken med det. Mm. Alltså steget från att vara topp placerade lag i allsvenska serierna för ungdomar och att man är rätt så duktiga individer där, kan vara landslagsnivå eller liknande, så steget till att bli superettaspelare eller allsvenskspelare är ju enormt i alla fall. Så att
Vi har ju många från den kullen till exempel som spelar i division 1-lag i stan här. Mm. Vilket är jätteglädjande. Liksom. Det är ju också en hög nivå. Och det finns säkert sådana där som kommer att ta steg därifrån också. Så att, ja. Men vi ser ju just det i de lokala klubbarna här, division 1 och division 2, att det är många spelare som har gått genom vår akademi. Mm. Mm. Och vi ser det ju som att lite cred till att vi har en ganska bra utbildning för unga spelare. Och att de får spela seriespel på hög nivå, vilket gör att de är mer redo då för seniorspel när det väl blir dags. Och sen så ofta så blir det ju snack om att vi kanske, om vi vill nypa spelare när de är lite yngre åldrar för att få in de här, som Rickard sa, kanske bästa 15-åringar till vårt 16-årslag, så tycker kanske vissa seniorklubbar att det är bättre att spela seniorfotboll. Mm. Och egentligen har inte vi något emot seniorfotboll, men då vill vi att man ska, i vår värld för spelarutbildning, att man ska slå sig in i ett seniorlag och inte bara finnas med i en seniortrupp och spela matcher på lite lägre nivå, utan då är det bättre att vara hos oss, tycker vi. 16, 17, sen om man är 18 eller 19 och kan bli utlånad eller gå till en klubb på högre nivå i seniorspel, men som kanske inte riktigt är superettan, så är väl det jättebra. Mm. Och det tror jag klubbar har insett som har spelare från oss, att det kan vara värt att släppa iväg spelare till vår verksamhet, att man finns där under några år, utbildas och sen kan komma tillbaka och liksom färga ordentligt i den egna hemmiljön som man kommer ifrån, kanske på lite lägre seniornivå. Men kan vi se det som ett misslyckande att de inte tar steget här? Eller kan man glädjas åt att de faktiskt får spela i lokala klubbar? Men på ett sätt är det ju ett misslyckande att vi inte får upp dem till vårt A-lag. Men det är ju inte ett misslyckande så att man behöver sluta med fotboll, utan man kan gå den andra vägen. Det är ju väldigt, väldigt få som går direkt upp. Så utifrån det är det ju inte ett misslyckande. Men det är klart att vi vill ha upp dem, eller så många som möjligt, för vårt A-lag. Och det är också att akademin, man får se det som i skolan, det är en utbildning det här. Det är ingen garanti till att bli allsvensk spelare. Det är ju vad du gör i akademin tillsammans med tränarna. Men svar på din fråga, vi har många i närområdet och så. Vi kollade inför i år, så hade vi 49 spelare som har varit i vår akademi de senaste åren som spelade division 2 eller högre upp. Då har vi någon i allsvenskan, vi har några i superettan. Så det är en ganska bra utbildning även om du inte når A-laget. Sen finns det de som Björn sa, som kanske har valt att vara i division 1, som inte vill upp i superettan utifrån familj och sånt. Men framförallt utbildning, att du får en bra utbildning här. Det var väl svar på din fråga. Ja. Sen finns det ju statistik på liksom hur många som når superettan eller allsvenskan. Mm. Och det är klart att det är ju ingen skillnad här gentemot andra stora klubbar på andra ställen. Att man liksom förstår hur smal tratten är för att slå sig fram och nå de miljöerna. Mm. Så jag tycker inte det är ett misslyckande om man hamnar i division 1. Alltså det är en bra nivå. Mm. Division 2 också. Och sen så, som sagt, så finns det ju sådana som säkert tar steget därifrån. Så att då bidrar man på något sätt till att spelare kan spela på högre nivå, även om alla inte blir elitspelare på riktigt, så att säga. Sen blir vi ju glada, så många som möjligt blir det. Det är klart att vi skulle vilja ha hela superettalaget, eller förhoppningsvis allsvenska laget här på sikt, komma från de egna leden. Men så funkar ju inte verkligheten någonstans egentligen. Mm. Nej, men det är ju så vinkul att gå och kolla på Karlslund och se fem spelare som vi har haft i deras startelva. Alltså, än att de drar någon annanstans. Alltså, vi behöver stärka upp Örebro fotbollen, att vi får upp något lag mer högre upp. Så att... Ja, för på vilket sätt kan man säga att det gynnar ÖSK då, att vi har en bra utbildning? Nej, men alltså, poängen är ju egentligen att vi ska få fram så många bra spelare som möjligt, och att de spelarna som inte tar klivet upp hos oss får en bra sparringmiljö. Där kanske någon som sparrar då, någon som tar klivet upp i A-laget kan spela kanske på en seniornivå i division 1. Och ta en väg som kanske blir senare in i elitfotbollen. Mm. Men ju bättre spelare man har omkring sig, desto större chans är det att de som verkligen tar chansen blir bra. Så att, och det har vi gjort om lite struktur med.
För tidigare år så är du 16 så spelar du 16, spelar du 17 så är du 17. Så. Men jag tror inte på det i slutändan. Vi har inte tillräckligt många bra 17-åringar så vi kan ha en bra verksamhet. Vi måste upp med de bästa 16-åringarna. Så jag tror att det kommer bli mer och mer att man gör... Du gör nog 4 år i akademin, men du gör dem kanske 1 år som 15-åring. Sen när du är 19 så kanske du blir utlånad om du sitter på ett avtal för att få seniorfotboll. Jag tror att vi går mer och mer åt det hållet. De som inte går upp direkt till vårt A-lag kan nog bli utlånad. Så att jag tror att om jag kollar framåt så tror jag att vi kommer ha färre 19-åringar framöver också i vårt P19 än vad vi haft tidigare i match. Det är bara vad jag tror. Jag tror också... Vissa behöver seniorfotboll och vissa behöver akademifotboll. Alltså det beror på vad man har för egenskaper och sånt. Hur fungerar arbetet då mellan ÖSK och de andra lokala klubbarna här i stan? Jag tänker när det kommer att det beror på att vilka spelare ja, men vissa, till vår akademi. Men vissa klubbar vill ju ha ett samarbete med oss. Där vi är jätteöppna för det. Där vi kommer bli ännu bättre att samarbeta runt. Där vi kommer åka ut och ha träningar med vissa lag och sånt. Sen har vi vissa klubbar som inte vill ha samarbete på samma sätt, utan då handlar det mer om ömsesidig respekt med spelare. Sen har man fri månad i november där spelarna kan gå fritt mellan. Men framförallt är att vi försöker få ett klimat där man har respekt för varandra. Jag har full respekt för att vissa klubbar inte vill ha att deras spelare ska gå hit. Då hade nog jag också känt att man vill se dem i sitt eget A-lag. Alltså att, så där måste man också ha respekt för det, även om inte jag tycker så. Jag kan ju tycka att de borde vara här, men måste ändå respektera andras åsikter. Och att kanske inte vissa vill samarbeta på samma sätt. Sen har vi de kanske, framförallt de mindre klubbarna i lägre divisioner som är mer öppna för det. Sen är det väl olika. Vissa klubbar har ju insett att kan man samverka om yngre spelare och att de får utbildning här och att de kan komma tillbaka till den verksamhet som de kommer ifrån eller den klubb de kommer ifrån, så känner man att man har en väldig vinning av det. Och det är klart att ser man den delen så är det ju lättare att kanske tänka att men det vore bra till och med om någon av våra yngre spelare kan komma in i ÖSKs akademi för att få sin utbildning där. Sen funkar det inte så hos alla. Vissa tycker att man ska finnas i sina klubbar och det har man ju respekt för som sagt som Rickard sa. Men det är ingen hemlighet att vi vill ha de bästa spelarna hos oss. Och det betyder inte att vi vill utplåna lag, utan mer att är det individer som är så bra så att vi tycker att det här vore något att satsa på, då strider vi ju för det. Ja. Så är det ju. Och ska man, det är ju den ständiga frågan att vi förstör för andra, vi plockar spelare så att de inte har verksamheten. Men om vi kollar spelare de senaste åren så har vi släppt mer spelare till vissa lag än vad vi har tagit. Om man nu säger tagit, men vi vill kanske ha 1-2 från de bästa klubbarna, det är det. Vi vill inte ha hela lag. Sen är det föräldrar som hör av sig också. Det måste man också poängtera att det är spelare vi säger nej till. Från agenter till spelare som hör av sig. Som inte de klubbarna som är i vår område får veta. Det är inte så att vi ringer varje gång och säger att vi tackat nej till den här spelaren. Utan det är ju de bästa vi vill ha. För vi tycker att vi har den bästa verksamheten. Sen om vi har det eller inte, det är vår uppfattning. Och då måste vi jobba efter det. Ännu tydligare. Och göra det ännu bättre. Men som sagt, i en drömvärld så hade vi plockat alla från ÖSK ungdom. Alltså det hade ju varit absolut det bästa. Varför ska man som ung spelare välja spel här då, i akademin? Nej, men jag tror att, eller jag, dels har vi serierna, att vi spelar oftast i bättre serier än övriga Örebro-lag. Eftersom vi spelar P17-allsvenskan. Nästa år blir det en P16-allsvenskan som vi förhoppningsvis kommer kvala in till, och en P19-allsvenskan. Degerfors är inte någon av dem, och det ser inte ut så till nästa år heller. Sen ledare, att vi kan rekrytera med vårt varumärke, bra tränare. Sen har vi Bern Arena, förutsättningar med Spedi och helheten, hur mycket med tränare kontra spelare vi kan ha. Utbildningen på tränarna är ju hög överlag. Både på vår huvudtränare och assisterande i alla lagen har ju höga utbildningsnivåer. Så det är väl en del som Rickard nämner. Spideo är ju för övrigt, för de som inte känner till, är ju ett filmverktyg. Det jag tror att resurserna för våra tränare, även om jag gnällde lite på att de kan bli bättre, så tror jag att de är bättre än på många andra ställen. Vilket gör att man kan jobba individuellt med feedback och så vidare med spelare. Även om vi tycker att det behövs mer. Det är ju den ena delen. Sen är det ju sparringen av att man har väldigt mycket bra spelare runt omkring sig. Är ju superviktig.
förutom det här med seriespel också givetvis. Mm. Att det är en väldig skillnad. Och det har ju blivit en skillnad på senare år. Alltså, vi har ju varit med sedan 2013 och startat upp med P17 och P19 av svenskan. Och skulle man titta på P17 av svenskan idag jämfört med för bara 7-8 år sedan, så är det ju enorm skillnad. Alltså, det är ju hur mycket bättre spelare som helst. Och i P19 så är det ju, det är nivåer som alltså det är spelare i de allsvenska klubbarna som kan spela i allsvenskan ena dagen och spela i P19 helgen efter. Så att nivån på P19 av svenskan och P17 av svenskan har ju höjts jättemycket. Och det syns att det är riktigt bra fotbollsspelare som finns i P19 av svenskan. Och som är nära seniormiljöer. Mm. Så att, sen är ju certifieringen en viss riktlinje där vi har 3 stjärnor av 5. Men om man spaltar upp det så finns ju en spelutbildningspoäng. Hur många poäng man får i spelutbildning. Och där är vi 8:e bäst i Sverige. Mm. Och där får man ju poäng utifrån hur bra omklädningsrum man har. Hur varma duschen är typ. Alltså på den nivån. Så det blir ett helhetskoncept som inte riktigt stämmer överens bara med vad vi gör på plan. Där vi, jag och Björn kommer ge ett underlag nu till styrelsen. För nu gör de om certifieringen. Nu är det 7 stjärnor. Vart vill vi hamna på den om 2, 3, 4 år? Vad är ambitionen? Så från styrelsen håll så är de ju superintresserade av vad vi ska göra med akademin. Det ska bli en tydligare budget där jag kan träffa investerare som kan, finns ett stort intresse från investerare att gå in i akademin med pengar. Så det kommer vara ett jobb jag kommer få ha under hösten när du frågar vad jag gör som akademichef. Det är att försöka dra in pengar till akademin så vi kan göra det ännu bättre för spelarna. Du pratar ju om det nu, certifieringsmodellen. Hur jobbar vi med den, eller mot den? Men certifieringen är ju så här stor just nu. Alltså de är utökat. Så att ingen klubb i Sverige kommer få 7 stjärnor. Nej. Utan det är samma certifiering som det är för hela Europa. Så Real Madrid, Liverpool, så, de är med i samma här. De kanske har 7 stjärnor, jag har ingen koll på det. Och tidigare så fick vi poäng för Nordin. Alltså när han spelar allsvenskan så får ÖSK poäng. Nu har de gjort om det så att alla spelare som är äldre än födda 98 får inte räkna med. Så Norrköping som har fått jättemycket, för de hade många 95, 96, 97, får inte räkna med det. Så det är ju en del i certifieringen. Sen är det ju allt hur vi samarbetar med skolor, omklädningsrum, faciliteter. Så den är ju gigantisk, certifieringen. Där vi förhoppningsvis kommer hamna runt 3-4 stjärnor. Och det är där jag sitter med Kent, ordförande, och pratar, vart vill vi vara? Vad är rimligt för oss? Det är helt orimligt att vi ska ha 7 stjärnor. Mm. 6 stjärnor, men kan vi nudda 5 stjärnor så är det jättebra. Mm. Och det har också med tjänster i akademin, att du måste ha viss antal halvtid eller heltidstjänster för att kunna få viss antal stjärnor. Så det spelar ingen roll om vi gör jättebra saker, men vi har inte tillräckligt mycket anställda. Och de här stjärnorna, är det bara status utåt eller? Ja, men dels är det ju det, men dels är det ju också att... Pengar. Men det är ju också att ett bra dokument för mig som akademichef och för Axel som är huvudtränare, att vad behöver vi lägga fokus på? Det här gör vi inte. Då får vi inga poäng. Är det någonting vi behöver göra för att få vår verksamhet framåt? Ja. Då, så att man kan prioritera. Vi kan inte göra alla saker som vi inte gör, men kan vi plocka ut 3-4 saker kortsiktigt och långsiktigt för att göra vår verksamhet bättre för A-laget och akademi, så är det ett jättebra hjälpmedel för oss. Så visst, lite är det att man vill ha stjärnor. Så här. Men man kan inte frisera svaren heller så det inte stämmer överens bara för att få 4 stjärnor. Man kan väl säga att certifieringen i stort handlar ju om att få till sig eller se till att man har delar i spelarutbildning eller hur många spelare man får fram, utbildning på tränare och så vidare. Alltså alla de sakerna eller saker som man dokumenterar till exempel är ju till för att gynna och förstärka den egna verksamheten. Så det är ju huvudpoängen med certifieringen. Sen kan ju vi tycka att vissa punkter, nu nämnde ju några där, kan vara mer eller mindre poänggivande, om man så säger. Vi tycker att spelarutbildningen är det tunga, och där ligger vi ganska så bra till. Sen finns det andra delar som vi kanske har mindre värde, men som ändå finns med där, och helheten kanske är det som gör att man har en stark akademi eller inte. Men som sagt, vi prioriterar ju i den. Men det är ju till för att klubbarna ska bli bättre, helt enkelt. Så, ja. Jo, och att då, det är ju ett hjälpmedel för oss som jobbar i akademin. Att
de sätter tryck på styrelsen i alla klubbar. De kommer ju hit nu i höst, de kommer intervjua styrelsen, de kommer intervjua oss tränare och spelare, följa tränare under en dag, se träningar och ge feedback, men framförallt kommer de intervjua styrelsemedlemmar, och då måste de vara pålästa. Att det är ett sätt att involvera styrelsefolk i att akademin är viktig. Så det är ju en stor punkt som jag tror inte alla styrelser är insatta i akademier i Sverige, utan nu behöver de bli det. Vi har ju ganska många spelare i herrtruppen idag som kommer från akademin. Det är Bergmark, Leon, Milleskog, Dano, Jonsson, Andersson, Seglind. Risk att jag säkert missar någon här. Det måste väl ändå vara ett ganska bra betyg på vår akademi. Vi kan ju ibland få frågor, varför tar inte ÖSK fram några egna spelare? Där kanske samma kväll så startar både Nicke Bergmark och Noel Milleskog i Superettan eller förra året i Allsvenskan. Och då blir man lite så här, ja, men vad är att ta fram egna spelare? Hur många ska det vara? Så att, ja. Men jag förstår ju de som frågar där, för jag tycker att vi plockar ju fram ganska mycket spelare. Men nästa steg för oss är att få dem startspelare. Att bärande spelare. Att sälja. Det är nog det jag tror folk reagerar mycket på. För vi får fram spelet i A-laget. Det är ju, men att, hur får vi dem att bli stöttespelare? Nu Noel spelar mycket. Nicke spelar en hel del. Men det är väl där vi klurar mycket på. Hur ska vi göra dem ännu bättre för att bli startspelare? Sen handlar det också om vad har man för tränare. Alltså, vill man spela unga spelare? Vill man inte spela? Då spelar det ingen roll vad vi gör i akademin. Så det är också... Nu vet jag att Axel vill det. Och någonstans måste man också vara på en viss nivå. Och det är vårt ansvar i akademin att se till att de blir det. Men de måste också in i A-lagsträningar. De måste ut på djup vatten. Lite som vi pratar om akademin. Du måste upp som yngre för att känna på lite tuffare. Och där håller vi också på att kolla över. Med spelare hur vi ska göra det bäst för dem. Och där har ju Einar en stor roll i hur han ger feedback. Och efter träning och match. Även om vi har jobbat bra tidigare så behöver vi jobba ännu bättre på det. Att få dem spetsigare. Det är min känsla att vi har många bra, men vad är han extremt bra på? Det är det som gör han till allsvensk spelare eller startspelare. Så att man vill att när den här spelaren kommer från akademin, det är för att han är så jävla snabb eller duktig en mot en eller försvarar. Utan det är ju det jag pratar mycket med Nordin om. Vad den här spelaren, Nordin kan tycka han är jättebra. Då kan jag ställa frågan, vad är han bra på? Det här, ja, men gör han ännu bättre i det? Så framförallt på de offensiva spelarna lägger vi ju energi på Nordin. Einar förtydligande. Han är ju övergångstränare som vi beskrev rollen på tidigare. Sen är det ju så här att ÖSK kanske inte har varit i en position där man alltid har möjligheten eller tycker att det är rätt gentemot spelarna att slänga in dem hur unga som helst. Medan toppklubbar som vet att de hamnar 1-5 i allsvenskan år efter år, hur de än liksom matchar laget, då är det enklare liksom att stoppa in en ung spelare då och då och bestämma sig nästan för att amen, så många P19-spelare ska spela var tredje eller fjärde match, och sen kanske man inte slänger in många samtidigt, men en i taget. Och det beror ju lite på vilken position man är i. Det var väl nu när vi åkte ur allsvenskan, så var det ju så vet jag att det diskuteras, är det rätt emot spelaren att spela de här avgörande matcherna för att få rutinen, eller är det ett otanksamt läge att få speltid i? Så det där är ju lite grann hur man ska tänka runt att få in spelare i ett A-lag. Men som sagt, man behöver ju vara tillräckligt bra, och nu kanske det sista tiden så är det ju Noel som har visat att han har fått förtroende för det första och speltid. Och sen så har han också tagit chansen och spelat väldigt bra. Så att det är väl lite båda och. Ibland kanske man ska våga satsa på de unga lite tidigare. Men de måste också vara tillräckligt bra. Men man ser också värdet i det. Alltså när Noel gör mål, glädjen. Det som folk kommer till arenan för, det är ju att se Noel delvis. Alltså sådana saker, att man ser i genuina glädjen, spelat ÖSK mer eller mindre hela livet. Det är klart, som supporter får man ju större band till en sån spelare än en som är här 1-2 år. Sen om vi plockar fram spelare, vad är det, sista 3 åren har 4 akademispelare gjort allsvensk debut. Det tycker jag är okej, men alltså, skulle vi tycka det var bra, alltså vara nöjda där, då kan vi lägga ner vår verksamhet. Utan vi vill ju ha fler hela tiden.
Så att ändå ett 4 spel på 3 år tycker jag är helt okej om vi pratar om det. Mm. Och vad är nästa steg där då för att få dem att bli startspelare? Du var lite inne på det. Vi behöver få in spelare yngre ålder till oss så vi får jobba längre med dem. Ja. Det är en känsla. För vi får in bättre spelare från start också. Mer talang. Mer, är jo, det men vad är talang? Alltså, ja. Men det är en evig fråga. Och det, ja, och det är ju ett eget program. Bara att prata talang. Det, jag tror att vi ska inte stirra oss blinda på hur bra en spelare är i vissa fall. Utan vad kan vi göra runt? Vad har vi för strategier runt spelare och sånt? Det vi har gjort i år att vilka principer ska vi alla lag? Det kommer underlätta för spelarna. Vi har gjort en rollbeskrivning. Där jag och Björn har satt en högerback. De här tre egenskaperna vill vi se offensivt. Och de här tre egenskaperna vill vi ha defensivt. Så när vi åker ut och kollar spelare så vet vi vad vi vill ha. Eller som mittback eller mittfältare. Så det inte bara blir att han är bra. Jo, men han är bra på saker som inte vi kommer använda i matchspel. Mm. Då är det helt onödigt. Än att vi kanske plockar en som ingen tycker är bra. Men vi ser de här tre, fyra egenskaperna är bra. Då kan bli ännu bättre i vår verksamhet. Det är där tror jag att vi hittar rätt. Sen är det ju nästa att vi behöver få in de i yngre åldrar. Alltså, helst skulle jag vilja ha 13 år. Alltså från att akademin börjar från 13 år. Mm. Men där är vi inte nu. Men framöver så kanske det blir så. Sen är ju inte vi kanske i en position där vi kan välja att vraka på de bästa spelarna rakt av. Vi vill ju vara det liksom med 10-15 mils radie. Mm. Men kommer det fram väldigt, väldigt bra spelare som andra och kanske framförallt storklubbar vill ha. Där de erbjuder stora avtal och liksom boende och allting, en helhetskoncept som vi inte kan matcha, så kan ju inte vi få dem till oss kanske, de allra bästa. Och det är klart att man måste ju vara jädrigt bra om man ska bli spelare på vår A-lagsnivå, så är det ju. Så vi får ju ofta liksom, i den regionen kan man väl säga, så får vi ofta gå på de som är strax där under och som vi får se någonting, en spets eller att de är kanske sent utvecklade fysiskt eller någonting som gör att vi vill norpa dem och utveckla dem hos oss. Och sen så är det ju faktiskt så att de större klubbarna tar ju också spelare härifrån stan i mindre klubbar och kan där vi tycker att det är givet att man ska hamna i ÖSK, men där de tar spelare från stan som givetvis vi gärna hade velat ta hos oss om de är duktiga. Så att, jobbar vi med att, vad ska man säga, matcha buden där då? Nej. Ibland för att vara så här, den här spelaren ska vi bara ha. Nej, den positionen har vi inte. Alltså att vi matchar. Nej. Och det är väl en ekonomisk fråga också att ta ställning till hur man vill göra med de bästa spelarna. Hittills har vi ju, vi har fått hit vissa för att de har hört gott och de har sökt sig hit själva och vi har också värvat spelare som vi ser att det finns stor potential i enligt hur vi ser på det på vissa sätt. Men det är inte så att vi har kunnat erbjuda dem avtal som har gjort att de har valt ÖSK på det sättet. Men det är ju också en fråga för framtiden att fundera på, men hur ska det se ut om vi ser att vi har en jättebra spelare på 10 mils radie och vi vill tävla med den mot någon annan större klubb. Alltså vad har vi för möjligheter och ska vi ens ge möjligheter? Jag kan ju tycka också att vi har jobbat med en klok strategi på det sättet att våra tankar är lite så här att ja, men leverera först och visa att du är bra. Då kanske det kan leda till att du få träna med A-lag eller få någon slags avtal eller vad det nu kan vara. Medan andra klubbar kanske jobbar med fler spelare med avtal från början. Och det kanske inte fler ändå blir tillräckligt bra. Så det är ju lite, men då har man ju resurser att lägga på pengar på de delarna. Mm. Vilket inte vi har gjort hittills då. Så det kan bli ändring framöver. Men det är också så här. Det vi har är ju närheten till A-laget. Alltså det är ju känt att du kan gå snabbt till vårt A-lag att få träna, du får spela. Men att närheten. Som Dennis Kolander hade ju aldrig kommit till ÖSK om inte han hade fått en A-lagsplats. Då hade han förmodligen kunnat gå till ett annat U19-lag på den tiden. Mm. Utan det är där, så vi får jobba med spelet. Vilka är tillräckligt bra? Som Axel ansåg att han kunde bli alls en spelare inom en snar framtid, och det blev han ju, så det har varit en bra rekrytering. Men de spelarna måste vi, det är nästan så att vi, som jag och Björn pratade om, att om vi ska värva en 15-åring då måste han nästan in i vårt PA-17, alltså på den nivån, om vi ska ha spelare, att man kommer in som yngre, och då
måste man ha en plan för framöver hur man jobbar med dem. Så det är väl det vi kan jobba med nu liksom. Att ha en bra plan för spelarna och sätta dem i en miljö som är kanske lite högre än vart de skulle hamna någon annanstans. Men de ekonomiska musklerna har vi inte att tävla med de bästa spelarna. Så är det ju. Nej, och de bästa spelarna kanske inte är bäst om 2-3 år. Det är där också att det finns ju 15-16 som sticker ut jättemycket. Som får ganska bra avtal. Alltså, om man pratar om akademin nu så är det inte små pengar de bästa har. Mm. Alltså de bästa klubbarna erbjuder. Inte våra bästa. Nej, nej. Så att det är ju samma sak där, att det är inte säkert att de är bäst om 2 år bara för att de får ett stort avtal. Nej. Har ni någon statistik på hur många per årskull som faktiskt spelar i Allsvenskan? Finns nu, det något sånt där? Nu slänger jag upp en sak i luften, men det var inte igår som man hörde det, men man har hört någon siffra så där på tidigare på konferenser och liknande som har varit på för något år sedan eller ett par år sedan. Och då brukar man ju säga då att en spelare på 300 av P16-spelare blir liksom ordinarie allsvenska spelare om de går raka vägen upp i, från en akademi. Däremot kan man plussa på ett rätt så stort gäng om man då ser att de också kan vara en akademi, gå till en division 1-2-klubb och ta den lite längre vägen. Då är det kanske en vanligare liksom väg att gå. Att vara i en akademiverksamhet, vilket de flesta av de bästa spelarna har varit idag som är i större klubbar. Men att man tar den här andra vägen först, den är vanligast. Men om den statistiken stämmer helt nu... Men det är ju vanligt att gå från akademin in i ett A-lag än att gå från division 2-klubb in i ett allsvenskt lag. Mm. Ja, men det jag menar är att de får utbildningen i akademi upp till 18-19 års ålder och sen tar, tar den lite längre svängen. Det är kanske den vanligaste. Mm. Jag tänker bara på när man pratar om att få upp spelare i A-laget. Mm. Att det är inte så många per årskull ens i hela Sverige som faktiskt tar sig till den nivån. Nej, om man skulle räkna på det så är det nog relativt få. Men sen är det ju vissa klubbar som utifrån det vi pratade om lite tidigare, som kan välja på de bästa spelare, eller spelare står nästan i kö för att få komma till den klubben. Mm. Och de har bara de bästa att jobba med. Och det är klart att procentuellt sett så blir det ju fler från de klubbarna som kanske tar sig in i elitfotbollen tidigare. Men snittet säger ju att det är ju en väldigt svår väg att gå, att ta sig till eliten överhuvudtaget. Mm. Mm. Men jag vet att Helsingborg hade ju sin spelutbildningsplan för några år sedan. Att 2 stycken skulle alltid gå upp från akademin till A-laget. Och de menar på att ibland kanske det är en, men året efter är det 3. Så blir det ju snitt 2. Och om vi kollar där så är det ju nästan så hos oss sista året att vi lyfter 2. Men då återgår, då säger den kritiska, jo men de får inte spela något. Nej, det stämmer ju. Det är där jag menar att vi måste göra dem så de blir spelklara med. Mm. Men att göra 1-2 år i A-laget och spela lite med bra träning, du kan gå den vägen också, inte direkt bli startspelare. Som både Nico och Noel har ju varit startspelare där, när de har haft akademiålder inne. Mm. Så det är ju tidigt. Jag tänker att vi ska avsluta med lite tittarfrågor också som har kommit in. Då har vi här, vad krävs för att man ska bli riktigt duktig på sin idrott? Träning. Sen pratade vi om talang lite förut, men det är klart att vissa förutsättningar måste finnas. Och det kan ju vara viss typ av fysiska förutsättningar eller spelförståelse. Och om det beror på att det är medfött eller att man har tränat mycket på skolgården eller inte, det får man väl forska vidare på, för det är ingen som vet. Men vissa förutsättningar i grunden, men sen tror jag att det är att mycket sitter innanför pannbenet. Alltså. Vad vill man? Hur mycket tid är man beredd att offra? Alltså allt beteende runt omkring, plan med sömn, kost, egen träning, kanske ta hand om kroppen och så vidare. Då tror jag att det är sådana delar som kan fälla avgörande. Men också att man vågar och vågar kliva fram och liksom har den mentala kapaciteten. För det är ju alltså att växa upp och träna i en elitmiljö från 15 år uppåt, det kanske inte är en sund verksamhet för alla, för att det är ju väldigt mycket tävlingsmoment eller prestationsmoment och uppoffring. Så att den som hanterar det bra är ju spelare som har
förutsättningar att bli duktiga om man har det här andra. Men det är ju svårt att säga att det kan ju vara en spets. Är man otroligt snabb till exempel och har det andra, så har man ju jättestora möjligheter jämfört med om man inte hade varit det och så vidare. Men man kan ju inte säga att ja, men det här behöver man eller det här behöver man, för att spetsen kan ju ligga på olika ställen. Men att man har en bra grund på allt och sen kanske har någon eller ett par spetsegenskaper är väl... Men jag tycker det är en jättebra mycket. Fråga. Alltså, det där kan vi ju prata hur mycket som helst om. Jag anser att man måste ha roligt. Och roligt, alltså, då pratar inte jag om skolgårdsfotboll. Utan roligt kan också vara att man driver på stenhårt. Vissa barn gillar att tävla. Vissa barn gillar att det ska vara seriöst. Det måste finnas med. Nu är det ju nästan så att man ska skämmas för det. Alltså, allt handlar om ett ledarskap. Har du ett bra ledarskap som tränare, då kan du nivåanpassa hur mycket du vill. Men att alla barn... att ha kul. Och sen är det kul att ha roligt, det är ju olika. Men att det, jag tycker hela tiden vi pratar om att det ska vara kul. Jo, men då är det bara att det ska vara roligt, alla ska skratta och sånt. Men vissa barn vill verkligen tävla, och det tycker jag inte de får göra i yngre ålder längre, som det var förut. Man räknar inte resultat längre. Det är som jag kollar på min dotter i 7 år. Hon visste vad matchen blev, men jag visste inte det. Så att, vad gör... Ja, som sagt, det är en större diskussion det här. Ja. Men att oftast hamnar vi... Ja, men alltså, ja, kul. Alltså, vill jag gå till en träning för man gillar att spela fotboll. Sen kan det vara på olika sätt varför man gillar det. Det tror jag är en nyckel. Mm. Ja, hitta motivationen på det och se liksom att resan och processen dit är värd all uppoffring, och att det är liksom en känsla av att ha kul, eller i alla fall tillfredsställelse för att nå delmål på vägen mot det större målet. För tycker man inte om det, utan man bara vill ha det större målet, och man är hyfsat talangfull, om man nu ska kalla det för, så är det ju väldigt många, som vi brukar kalla det, pojklagsstjärnor som liksom kan briljera i 15-16 års åldern på ja, till och med på landslagsläger, vad det kan vara, men som inte kanske har det här första motgången. Nej, ser glädjen i att processa sin utveckling och vad som krävs där. Så, och med stöd runt omkring, att man har rätt personer runt sig. Också en otroligt viktig egenskap. Vem är den bästa spelaren ni någonsin har tränat i akademin? Ja, det är bra. För jag och Felix Möller pratade om det. Jag har ju haft en sån spelare med. Och jag trodde ju att det kanske var den sista som skulle bli tränare. De diskussionerna jag och han hade som spelare då. Och tränare. Men vi pratade om det, om man skulle ta ut ett All-Star team. Det är också så här, vad är den bästa? Den bästa som var för ett lag? Eller den som var bäst? Jag kan tänka mig att frågan är den som nästan har spelat på högst nivå sen. Ja, skulle jag då säkert tro snarare. Pratar vi om akademin eller andra lag också? Akademi, från vår akademi? Som vi har haft i våra lag. Ja, som ni har haft i, ja. Det är inte min fråga. Läns frågan igen då, får vi se. Vem är den bästa spelaren ni tränat någonsin i akademin? Ja, det var en ganska tydlig fråga. Mm. Ja. Nej, men alltså den som har nått högst nivå är väl, men det spelat mest, det är väl Noel, va? Ja. Det innebär ju inte att han var bäst i akademin. Nej, inte under tiden, det behöver inte innebära. Men det är jättesvårt att få se det. Anton Ingves som lämnade inför år, tyckte jag, det är den spelaren som har haft störst påverkan på ett av lagen jag har haft. Som kapten och hur han var i gruppen och sin hög lägsta nivå och hur han var som person där. Adam Bark var ju jävligt bra också när han var här. På det han var bra på. Nadira Jeva när han kom upp som ung spelare, jättebra. Helmer Andersson jättebra också. Så, men... Många av de här spelarna spelar ju nu i division 1 och 2. Men såklart som Noel var ju bra med och Nicky med. Alltså, det är ingen... Jag är ju en personlig favorit under ett år. Det är ju Alexander Falkenström. Alltså, fy fan. Så jävla härlig person. Men okay, så mycket gråa hår. Nej, men också, så mycket liksom. Gråa hår som jag fick av honom också. Aha. Men om vi säger så här. Om det är någon spelare jag hade velat jobbat med mer än ett år. Han kom ju hit som 19-åring. Mm. Så är det Alexander Falkenström. Hade jag fått jobba med han från han var 15-16. Det är mer svar på min fråga. Då hade jag valt han alla dagar i veckan. Mm. Ja. Finns det några konkreta planer på en flickakademi? Kanske inte en fråga som ska riktas. Nej, det är en styrelsefråga. Och just nu ligger väl där F17, eller FA17 tror jag de till och med heter, i Öskar Ungdom. Så det är nog
mer en styrelsefråga mellan ÖSK ungdom och ÖSK fotboll. Där jag är för pojk, akademichef pojk, står i min arbetsbeskrivning. Sen... Nej, men att diskussionen förs att det är det man vill åt och att man kallas ju redan för akademilag i FA17. Så både flick- och damsidan är väl någonting som man vill stärka och utveckla framåt. Men just nu ligger det väl ovanför våra huvuden. Men det kommer ju bli, så kan man säga. Det är bara en tidsfråga. Om jag skulle få gissa och vad jag tror så är det nog bara en tidsfråga innan vi har en flickakademi också. Mm. Sen hur den ser ut är inte mitt eller Björns ansvar att bestämma. hur mycket jobbar ni med spelarna i akademin om den mentala biten? Ja, svara på det. Ja, men det beror på lite vad man menar med den mentala biten också. Mm. Det kan ju vara allt från individuella samtal där man tar upp frågor som gäller spelet eller mående inför match eller så. Men sen så har vi ju ett projekt där vi jobbar med scanning av spelare och deras psykiska hälsa och mående. Där vi försöker fånga upp då spelare som kanske inte mår så bra, eller andra också. Och det är de själva via psykologer som vi har på plats har möjlighet till samtal. Men det bygger också på att spelarna själva vill. Men jag vet inte hur ofta gör vi den där skanningen. Vi skannar 4 gånger per år. 2 på våren, 2 på hösten. Mm. Och då är ju huvudfokus är ju liksom psykiskt välmående. Så det är ju inte direkt kopplat bara till spelet. Men det är klart att det är en helhet att må bra överhuvudtaget och kunna prestera när man ska finnas på plan. Sen är det ju de som går i skola och läser tränings- och tävlingslära och liknande. De har ju såklart kurser i skolan som handlar om såna saker. Och det drar vi ju nytta av såklart. Och vi synkar ju vad vi håller på olika ställen. Så att det är ju en del i att liksom rent teoretiskt förstå det och kanske testa på strategier för att stärka mentala tekniker för prestation också. Så vi jobbar ju en hel del med det. Vi har ju idrottspsykolog. Mm. Som har föreläsningar, sen går vi på andra föreläsningar som vi bokar in. Sen ska alla spelare som vill, och det tror jag nästan alla har gjort, sitta med en speed dating som vi brukar kalla det, för att 5 minuter med idrottspsykologen bara prata allmänt. Sen finns det alltid den möjligheten om man märker som förälder eller som spelare att jag behöver någon att prata med som inte är tränare, så bokar vi in tiden med idrottspsykologen. Det är Carola här som har jobbat med det här projektet då med psykisk välmående och där allt det här ingår egentligen. Och det är också en föreläsningsserie som du pratar om att föreläsningar, men som har liksom planerats i förtid med jämna mellanrum. Egentligen är det mycket spelare som har haft problematik själva som berättar om sin resa och hur de har hanterat det. Ja, men och det ligger väl lite i tiden. Och det är väl därför vi har hakat på det. Så jag skulle vilja påstå att vi är ganska långt fram just nu. Sen får man väl utvärdera hur vi vill jobba vidare med det och kommande år framåt. Och det är ju, lägga till att de är obligatoriska föreläsningar. Mm. Både för PA16, PA17, PA19, dam och herr. Mm. Så det är inte bara något vi tycker är viktigt i akademin, utan det är ju klubbbeslut att vi tycker är viktigt. Frågan är ju också bara där, den mentala biten runt det sportsliga, om man säger så. För jag kan tänka mig att det är så den här frågan också är ställd lite. Mm. Att man tänker på hur vi ska prestera, hur vi ska bete oss, hur man påverkas av eventuellt spela inför publik och den typen av mentala bitar. Men en sak där, hur vi ska vara, ja, men träningskultur är en punkt som jag har tryckt på mycket inför i år som akademichef, där jag tycker att vi kan eller behöver bli bättre, och det tycker jag absolut vi har blivit inför i år. Hur vi uppträder, vad står vi för? Men det är också där att, som Björn sa, att när man får sin första motgång. Många av våra spelare har legat långt fram sedan de var små, när första motgången kommer. Det kan vara tufft, sen har du en pappa eller mamma, en agent. Alltså det är mycket yttre faktorer som påverkar. Men det tycker jag väl också är en styrka som bland våra tränare, närheten till spelarna. Jag upplever som att spelarna pratar väldigt mycket med våra tränare om saker.
Mm. Så att vi kan ju egentligen, det här är ju individuell nivå oftast, liksom, att vi pratar ju om mentala träningstekniker liksom, för olika spelare, och de själva får berätta vad som funkar bra i att hantera exempelvis nervositet inför match och liknande. Sen är det säkert ett mörkertal där det är spelare som inte berätta för tränarna hur de egentligen känner och sådär, utan det som är lättast att fånga upp är ju de som verkligen visar, och de lägger vi ju åtskilliga timmar på i samtal, allt från i korridoren till mer bokade samtal till ute på planen såklart. Och sen så är det ju det här allmänna teoretiska där man kan få till sig kunskap om hur man kan hantera situationer på olika sätt. Men där är det svårt att säga vilken spelare som tar till sig var och hur mycket, så att säga. Så, ja, det är lite svår nöt att knäcka på det sättet att det är mycket saker som inte syns. Slår du fel passningar eller springer till fel yta, då syns ju det väldigt tydligt. Men hur du mår eller tänker eller känner inför en match inombords är ju svårare, såklart. Mm. Okej. Vad är ÖSK för er? ÖSK för oss som akademi eller som klubb? Nej, jag tror för Rickard Torstensson. För mig är det Bern Arena. Det är ett A-lag och det är en akademi som vill plocka fram egna spelare som tycker det är viktigt. Mm. Det är ÖSK för mig. Sen har ju den bilden har ju ändrats från att jag var liten grabb och sprang här. Då var det ju mer... A-lagsspelarna var ju klubben för mig då. Mm. Men någonstans att man var här så länge, att vilja plocka fram unga spelare, det är ÖSK för mig. Mm. Nej, men det, alltså, det är väl den stora klubben i stan och stadens sportsliga kärna. Så stolthet, hjärta och passion skulle man väl kunna säga. Mm. Ja, men, vad betyder ÖSK för er då? Nej, men det är såklart det betyder jättemycket. Man är engagerad i alla lag som spelar var och varannan dag. Liksom. Att man vill att det ska gå bra för klubben och man vill att klubben ska ligga på så hög nivå som möjligt. Man vill att folk ska gilla klubben. För det är, man brinner ju för klubben och liksom känner att ja, men det här är något ställe som, eller en klubb som man vill jobba i och utveckla. Så att, det är klart att det finns ju med dagligen. Och sen så är det en väldigt familjär klubb kan jag tänka, vilket gör att ens sociala relationer inom klubben är liksom en vardaglig kontakt som man, det blir ju inte bara fotboll utan korridorsnack och allt vad det innebär med sociala nätverk. Men ni har ju varit här så länge båda två också, tänker jag. Så det... Ja, det är ju det är ett jobb, eller säga, som man trivs med. Sen, ja, vi hade vi kunnat valt en annan väg under de här 10 åren, både vi och Björn, men sen också att någonstans också särskilja på vad är jobb och kompisar. Det är ju inte så att jag och Björn sitter och grillar varje kväll, vi får ju nog av varandra här, så det är ju inte några sådana kopplingar vi har som många tror kanske att ni är kompisar, ni jobbar här bara för den. Nej, men alltså, det här är ett jobb för mig som jag trivs jättemycket med och lägger ner mycket timmar på för att vill plocka fram unga spelare. Det är därför Björn har ju varit i seniorverksamheten. Jag har ju inte varit på den nivån, och så länge jag utvecklas här och ser ett intresse i att plocka fram unga spelare så blir det lite mer ett jobb. Fast det är ett jobb. Mm. Ja, härligt hörni. Vad ligger i pipen framåt här nu då? Ja, det är ju ledighet nu som är det främsta. Ja. Nej, det är väl någon match kvar här för P16 ikväll, en viktig match mot Hammarby och P19 idag. Sen är det väl lite ledigt här från midsommar och det är riksläger för de bästa spelarna från olika distrikt som är lite scoutingverksamhet på. Våra pojkar 17 och även 15, vi har ju några med där, ska till Gotia Cup och spela de elitklasserna som finns där. Och där kan man ju framförallt lyfta P17, den elitklassen. Då är det 12 svenska lag och 12 utländska lag som spelar. Nu vet jag inte vad den heter, den hette Puma Trophy tror jag förut. Ja. Och då är vi 1 av 12 lag från Sverige som är med där. Så då är det en match per dag. Så det är inte en vanlig Gotia turnering, utan det är riktigt, riktigt bra. Där vi hamnar i Tikataka
grupp, ett lag från Nigeria som alltid mer eller mindre spelar final mot Right to Dream. Så att det kommer bli en häftig upplevelse för våra spelare att möta ett så pass bra 17-årslag. Och kan vi säga att de afrikanska lagen är ju ganska ofta bra. Liksom, de plockar ihop i stort sett landslag och kanske spelar från andra regioner också i närheten och kommer ju hit med riktigt bra lag. Så de har vi i gruppen, sen är det Häcken och sen är det ett norskt lag. Jag kommer inte ihåg vilket norskt lag det var. Sogndal. Sogndal kanske det var, ja. Så det blir ju två matcher med internationellt motstånd i den turneringen. Så det är ju det ser man ju fram emot och kikar lite på. Och sen får man se då vad man, om man går vidare och vad man går vidare till. Men det är ju inom både A- och B-slutspel. Och vi har väl gjort hyfsade resultat tidigare. Men det är ju, nu fick vi en väldigt tuff grupp. Och på, bra för deras utveckling. Att möta bra P17-lag. Alltså i internationell klass. Pojkar 15 så är det ju, är det 24 lag eller? 32 men, tror jag. Ja. Men där är det ju de bästa SEF, eller SEF-klubbarna i Sverige är ju med där, så det är ju svenska lag då, fast i stort sett alla elitlag som är på Gotia också, svenska lag. Så det blir ju också bra matcher, bra motstånd och kul att följa. Mm. Bra. En spännande sommar och sen en spännande höst också. Mm. Se hur det går för våra akademilag. Mm. Absolut. Absolut. Härligt. Tack så mycket för att ni har tittat idag. Vi är snart tillbaka med ett nytt avsnitt.